Vi ska titta på hur man kan anpassa några punkter eller anpassa en linje efter några punkter. Och utföra då en regression. Och även om era miniräknare inte är exakt som den här så knapparna ligger på ungefär samma ställe. Det första vi ska göra är för att kunna få fram r-kvadratvärde som vi behöver senare så ska vi gå in i katalogen som är second och 0. Och här behöver vi gå till bokstaven D och gå ner till någonting som heter Diagnostic On. Så Diagnostic On, enter, kör igång den. Då är det färdigt. Vi behöver bara göra detta en enda gång. Förutom det här så behöver vi lite värden. Jag har plockat lite värden från en fysikbok. Och då ska vi ta och mata in värdena. Och då trycker vi på Start som är här. Vi går in på Edit som är den första. Och nu ser listorna lite konstiga ut här så jag vill kanske rensa en lista. Om jag bara vill plocka väck ett värde då kan jag trycka på Delete. Men det här blir väldigt jobbigt efter ett tag. Så jag kan rensa en hel lista genom att gå uppåt, trycka på Clear och sen Enter. Då rensar jag hela listan. Och i mitt fall ska det här stå, jag trycker Enter mellan varje värde. Här står då hur långt ner på jordklotet man är, alltså vilken latitud vi är på. Och i L2 har jag redan i förväg för att spara tid lagt in hur hög gravitationsaccelerationen är på just den breddgraden, eller på den latituden. Så utifrån de här värdena vill jag nu kunna rita någonting. Och för det första så måste vi sätta igång att vi vill kunna rita upp någonting och det kan vi göra på Y. Knappen här uppe. Vi kan gå ett steg uppåt och kryssa i plot. Om någon har varit och pillat på räknaren så får man gå in på second och ställa in här. Vi kan se att det finns L1 och L2 så vi kan gå in här och ställa in lite andra grejer. Vi kan till exempel ställa in vad vi ska ha. Vi ska ha den första typen. Vi ska ha L1 och L2. Man kan trycka second 1 och second 2 för att få de här. Och sen, jag kanske vill ha plustecken istället för ringar, vem vet. Men när jag är färdig i alla fall, gå in på Y1, kolla att det inte finns någonting som står här. Om det finns det så kan vi ta väck det. Zoom, och det 9:e alternativet här är att zooma efter zoom start. Det är alltså zooma efter någonting vi har skrivit in här på start. Så jag trycker enter och det verkar som att det finns en positiv korrelation. För när det ena värdet ökar, då ökar det andra också. Och det betyder att vi har en positiv korrelation. Vi ska försöka anpassa en rak linje till det här. Så vi kan gå ut, tryck bara second quit. Nu ska vi gå in på funktionerna och de har vi på start. Och på kalk här uppe så går ett steg till höger. Här får vi välja vilken typ av regression vi vill ha. Vi vill oftast ha linjär regression. Och här står det inte kx plus m utan det står ax plus b, men det får vi stå ut med. Här skulle jag bara kunna trycka enter. Om jag har L1 och L2 som mina listor, då kan jag bara trycka enter och jag får ett svar. Det ser ut så här. Men jag skulle också kunna skriva in L1, kommatecken och L2. Och det skulle se precis likadant ut. Vill man att det här ska hamna någonstans på Y, då kan vi göra så här. Om vi skriver antingen med eller utan de här. Jag kanske inte vill ha med dem idag. Då ska vi trycka på vars och gå höger till Y-vars. Där står funktion och då kan vi välja vilken av funktionerna vi vill lägga in det på. Jag kanske vill ha in det på Y1. Sen när jag trycker enter, då ser det likadant ut. Men det har hamnat på Y1. Så de här A och B med X, de har hamnat här. Jag ska också gå igenom vad det här är för något. R-kvadrat är den som vi ofta tittar på. Det är den som talar om hur bra vi anpassar oss till kurvan. Och 0,94 nästan. Det är väl helt okej. Det verkar vara ganska bra anpassning. R är korrelationen då. Här kan vi se att en positiv korrelation är ett positivt värde. Vi använder sällan den här. Den finns inte med så ofta. Utan, ja, boken tycker om den men den används sällan. Om vi trycker på graph så kan vi få allting uppritat. Både våra punkter och linjen. Det där var en ganska bra anpassning. Men det ser ju ut som att det går som en båge egentligen här, va? Så vi skulle kunna göra en andra gradsfunktion till det istället. Så jag går ut med second quit. Och jag letar upp en andra gradsfunktion.
på start. Och då går vi till kalk som ligger här på sidan och kvadratisk är väl ganska bra. Så quadreg. Kvadratisk regression. Och återigen, jag kanske vill lägga in denna på variabler, y-variabler, funktion och jag kanske vill lägga den på 2 så jag kan se båda. Om jag nu trycker enter, då ser vi att r-kvadratvärdet 0,9998, det passar jättebra. Så det verkar vara en andragradsfunktion det här. Och vi kan titta också på grafen. Så först ritar den upp den räta linjen vi hade sedan innan, om jag inte har skrivit över den. Men andragradsfunktionen här, den verkar passa jättemycket bättre. Så ibland får vi gissa oss fram till vad som ska vara det rätta. Och ibland finns det en bra lösning på det. Ibland står det i boken till och med. Det behöver man inte gissa. Så detta är vad vi ska göra med korrelation och linjär regression. Vi ska alltså på start och edit skriva in våra x-värden på L1 och våra y-värden på L2. Och vi kunde rensa de här genom att antingen ta väck tal för tal. Eller så kan vi gå in på, eller gå upp ett steg här uppe och markera. Sen trycka clear och enter. Då rensar vi hela listan. Och sen gick vi bara vidare. Vi kan visa det. Vi kan zooma på något snyggt sätt. Vi kan rita upp grafen i slutändan och så vidare. Så på detta sättet kan vi tolka hur hela alltet ser ut. Och vill vi ha siffror så kan vi, har vi ritat in den så kan vi titta här. Om vi vill ha vad de olika koefficienterna har för tal. Eller så kunde vi titta på regressionen. Här står det hur den ser ut. ax kvadrat plus bx plus c. Och här står det vad a är lika med, vad b är lika med, vad c är lika med. Och givetvis vårt r-kvadratvärde då som säger hur bra det blev.